Sista utrop för resande med Concorde. Vi ber samtliga passagerare att skyndsamt bege sig till gate 316. Var vänlig ta plats och spänn fast säkerhetsbältet. Kapten Karl-Olof Gustafsson och förste pilot Sören Persson hälsar dig välkommen till en resa med Concorde. Marie Svensson har vi på besök. Hon har jobbat på Sergels torg, tror jag, på förmiddagen idag och satt sig på tåget för att komma hit ner och dela med sig av sin berättelse till oss. Välkommen Marie. Välkommen till Källerid. Tack, tack. Trevligt att ha det här. Det är skillnad mot Stockholm det här. Ja, vi var två stycken som gick av vid station. Ja. Och det kryllade av människor när jag gick på. Jag hittade knappt tåget. I Stockholm, ja. Ja. Mm. Det är skillnad. Japp. Men det är nog lite lugnare här ute också. Ja. Mm. Livet är olika för olika människor. Mm. Jag blir lite nyfiken. Street Church står det på dig. Mm. Innan vi går in på lite mer, vad är det för någonting? Jo, det är alltså... Det är så när man börjar tröttna med att sitta i kyrkbänkarna. Så kan man gå ut och dela biblar och berätta om evangeliet och om Jesus. Och jag har ju sån iver. Jag liksom har så många år att ta igen. Så jag är ute och delar biblar och ute och pratar med ungdomar. Vi var bland annat i Hovsjögård när de hade tutell på skolan där. Och då var vi där ute som street church och pratade med ungdomarna. Mm. Man kan säga att det är gatukyrkan, kan ja, man säga. Mm. Alla som är, älskar Jesus. Mm. Du Marie, ditt liv har inte alltid varit sånt. Nej. Hur började din livsbana? Ja, jag är uppväxt i en familj som var väldigt fin från början med mycket kärlek. Och pappa var guldsmedslärling. Men sen när han blev guldsmed och... Det började bli sådana här middagar. Man skulle gå ut och äta på söndagarna. Och så blev det mer och mer sprit hemma hos oss. Och mamma och pappa tappade bort oss någonstans. Jag har tre yngre bröder som vi fyra stycken. Som det blev annorlunda hemma. Hur blev det, menar du då? Det blev... Alltså jag... Det var mycket fyllebråk och mycket, mycket slagsmål och mycket, mycket, mycket bråk hemma med poliser och ambulanser. Och i hemmet alltså? I hemmet, ja. Mm. Och min mormor, vet jag, såg henne och hon blev också så, hon började dricka. Och jag var inte van vid det, men hela min familj blev, det blev bara upp och ner. Så på julafton och sådär så låg ju pappa på golvet och det var mycket bråk och det var mycket, mycket julklappar, för det var mycket pengar i alla fall. Så att vi fick ju kärlek med pengar och vi fick 100 lappar, och men ingen kärlek, den försvann. Det gick inte att ersätta paketerna med kärlek. Nej. Du berättade att din pappa var guldsmed. Hur kunde han sköta sitt jobb och sånt? Jo, men det kunde han. Han hade anställd och han hade firmer och bland annat Guldhyttan fanns ju då och sådär, så att ja. Vad blir det utav dig då? Ja, jag fick ju ta hand om mina bröder och jag fick trösta dem. Jag fick trösta min mamma. Hon blev ju slagen och hon var ju blåslagen nästan jämt. Hon stannade kvar ändå? Ja, hon gjorde ju det. Och en kväll så i all den här bråket så ropade mamma ner mig. Vi bodde i ett radhus. Så vi hade ju sovrummen på ovansidan och... Mm. Och så där så ropade hon ner mig och jag sprang ner då, för jag sov väldigt dåligt och var orolig. Och så säger hon till mig att det där är inte din pappa, säger hon. Och jag liksom blev så, alltså, den känslan, det går inte att beskriva den känslan. Utanför skapet och oälskad, och det var precis som att när hon sa det, så försvann jag. Det var bara min kropp kvar. Men mitt innehåll och min själ. Och det bara försvann.
Och på den vägen var det sedan. Sen började jag, hade jag ju sett de här ungdomsgängen och det här värstinggängen i Huddinge. Så jag började söka mig till dem. Men hade du inte sett alla bekymmer med spriten och eländet hemma? Ändå sökte du dig till dem? Jo, alltså jag hade sagt till mig själv att jag ska aldrig låta mina barn få uppleva det här. Men det var någonting som brast. Det bara blev så. Så du började ansluta dig till ungdomsgängen? Ja. Ingen som frågade efter dig hemma? Nej. Gick det med skolgången då? Nej, gick ingen bra. Så jag började skolka och göra andra saker. Började sno pengar hemifrån. Men de märkte ju aldrig någonting. Så det blev ju bara värre och värre. Så när jag var 16 då hade jag stuckit hemifrån och var sprutnarkoman på Malmskensgatan. Vid 16 års ålder? Mm. Du var ju bara barnet egentligen. Mm. Vad sa socialen då? Socialen, det var väl inte så mycket med sociala, men skolan undrar ju och sådana där saker. Så jag kommer ihåg, vi hade en präst när jag läste Konfirmera mig. Det gjorde du ändå? Ja, det gjorde jag. För det gjorde ju alla andra. Det var inte det att jag hade ingen tro. Jag är inte uppväxt i ett troende hem och jag visste ju ingenting om det och föraktade liksom. Jag gjorde det för alla presenter och sådär och jag gjorde det för att mina kompisar gjorde det och sådär medan jag skolkade och jag kom dit och ibland så kom jag inte och ibland kom jag och sådär. Men jag gick igenom det i alla fall och han var med mig hem för han såg mig, den här prästen. Så han såg mig så han följde med hem till mina föräldrar. Men det blev aldrig något mer. Var det ingen i din omgivning som reagerade på hur du hade det? Nej. Du sa att du gick på Malmskillnadsgatan av Herén. Bodde du hemma då? Nej, då hade jag stuckit hemifrån. Var bodde du då? Ute. Hos olika män. Jag bodde ute. Jag gjorde det. Så du hade ingen fast bostad? Nej, ingenting? Nej. Polisen hämtade mig några gånger. Men det blev ju aldrig någonting mer. Men jag hamnade på en låst avdelning på Rolandshov som var för narkomaner. Där hamnade jag som 16-åring och där vaknade jag till liv någonstans. Men där hade jag min första hepatit. Jag var alldeles gul och sådär. Du knarkade där inne också? Där. Ja, leverskador och jag ringde hem till min mamma för jag ville ju komma hem. Men hon sa att jag måste vara kvar där och men där var det en sköterska då som jag fick kontakt med. Det blev liksom som min mamma eller som min, för jag ville ju bli älskad. Jag ville ju bli sedd, jag ville ju, men det blev ju aldrig så. Mm. Hur mådde Marie i själen då? Ja, hon mådde ingen bra alls. Där träffade jag en kille. När du var 16-17 år? Jag var 16. Och ja, han blev ju pappa till mina två barn. Men du, var du skickad att ta hand om två barn, narkoman och bodde på gatan? Nej. Men vi fick åka iväg på att jag skulle till ett ungdomshem först. Men så fick jag komma iväg till en familj uppe i Hälsingland. Och jag visste inte riktigt hur en riktig familj skulle fungera egentligen. Alltså jag hade ju tappat det där. Så jag kom upp till Hälsingland, blev uppkörd dit upp. Och hade du med flickorna också då? Nej, de fanns inte då. De fanns inte då, det var innan dess. Då hade inte de kommit. Nej, okej. Okay. Men jag kommer upp till en familj och där är det en man som bor i, som har grisar och en bonde som, och där ska jag vara. Och jag tänker så här, men vad är frun i huset? Vad är mamman? Som tänker jag då. Men då bodde hon flera mil därifrån. Och hade andra djur. Så att de var ju gifta så, men bodde på varsin bondgård. Det var en väldigt stor bonde. Och där, sen till helgen så kommer en annan kvinna dit. Och jag förstår ju då vad de gör och sådär. För det ser ju jag. Och då tänker jag, men liksom, var har jag hamnat någonstans? I det där levde jag. Och det var så jättekonstigt. För mig då som en liten tjej. Men sen så fick ju Sören komma upp också.
Och till samma gård då? Ja. Ja, och i den vevan så blev jag ju gravid då. Och tänkte ju inte mer på det. Men jag fick ju komma iväg till läkare och sådär. Och då var jag ju 4:e månaden. Och skrev till min mamma att hon skulle bli mormor och sådär. Men för jag vågade inte ringa. Och hon blev helt tokig. Jag kan inte säga vad hon sa, men jag skulle göra abort. Och... Men det gjorde inte jag. Mm. Men ja. Som du levde, kunde du ta hand om ett barn då? Ja, jag trodde väl det. Men vi flyttade ner till Stockholm igen. Vi flyttade hem till mamma då. För då hade hon de skilt sig. Hon bodde i en lägenhet i Sörn. Jag flyttade dit. Och jag födde mitt barn. Och sen fick vi lägenhet. Så vi flyttade därifrån. Och då var det ju fortfarande att vi drack och sådär. Och sen började jag ju... Så hon är född 71. Och då var jag 17 år gammal. Men det gick inte så bra. Vi knarkade och vi drack. Och så. Och sen så blev jag gravid igen. Och hon är född 73. Och det var ju... Vi knarkade och vi drack. Och... Mm. Men du hade ändå fått behålla ditt första barn så länge. Det var, alltså, jag talade om för barnmorskan att jag hade tagit både det ena och det andra. Men då sa hon till mig att då är det väl dags att sluta och inte göra det mer. Och då tänkte jag, men då är det väl inte så farligt. Det var ingen som gjorde något. Och min mamma gjorde ju ingenting heller. Mm. För det hon gjorde, det var att ringa polis och sådär. Men hon hade ju nog med sitt. Och sitt drickande. Och... Hur länge gick det? Fick du behålla barnen hur länge som helst? Till de var 3 och 5 år. Vad hände då? Då blev det akut omhändertagande. Då hade ju Sören stuckit för länge sedan. Och jag då var ibland, du själv alltså? Jag var ensam med barnen och ibland visste jag inte ens vad jag hade dem. Och jag glömde bort att ge dem mat. Och för när man är fast i knark, då är man mera bojad än ja, det är svårt att förklara. Men knarket är mera värt än... Tänkte du aldrig med att du skulle sluta när du hade barnen? Nej. Utan det gick före? Det, ja. Min dotter har berättat för mig, vi har ju pratat väldigt mycket, men min äldsta dotter har berättat för mig, jag lovade en gång att jag skulle bara, jag skulle gå och handla. Så hon satt och passade lilla tjejen då och satt och tittade på tv och jag lovade att jag skulle köpa godis. Jag kommer aldrig tillbaks. Mm. Så att, ja. Men det blev i alla fall, 76 så blev det ett omhändertagande av barnen. Med polis och sociala och barnen skriker, jag skriker, sociala skriker, alla skriker liksom, så det var kaotiskt. Mm. Fick du hålla kontakt med barnen sen då? Jag såg inte mamma på över 17 år. Så du 17 år? Mm. Så dina barn kan man säga var nästan vuxna när du träffade dem igen. Saknade de inte under de här åren? Med den skulden och den skammen så tänkte jag så här, jag kör tills jag dör. Jag var inte värd att leva, jag var inte värd att gå på den här jorden. Jag kände mig oälskad, oönskad. Alltså alla de här känslorna som blev utnyttjade av olika män, blev slagen, har suttit mycket i fängelser. Alltså de här åren när jag förlorade barnen, de var fruktansvärda. Jag levde för att överleva. Hade du bostad de här 17 Nej. Åren? Nej. Så du har levt 17 år kan man säga bostadslös? Ända fram till 92. Var det trappuppgångar och ute? Och... Jag hade ett ställe som jag bodde i ett par månader. Det var ett soprum som var på Götgatan. Bredvid en restaurang och där fick jag bo. Jag hade det som, och de på restaurangen brukar ge mig lite mat och sådär. Men du Marie, hur överlever man ett sånt liv? Jag vet inte, man överlever bara. Man levde som ett djur. Och som kvinna också så var det var fruktansvärt. Hur bär man sig åt för att klara varje dag? Man stänger av. Så tar mer knark. Den ångesten som man lever med, den man dövar den. Och jag bad ju till Gud att jag hjälpte mig att dö. Liksom. Jag orkar inte leva längre.
Och jag tog mycket överdoser. Jag har skurit mig här. Jag försökte ta livet av mig. Jag tog allt. Men jag vaknade varje gång. Eller liksom det blev aldrig att jag dog. Jag dog bara känslomässigt. Vad gjorde att du kunde bryta upp från det här livet? Vad hände? 17 år kan man säga, så att hade du fortsatt en år till kanske inte hade funnits kvar idag. Nej, men 92 så träffade jag en man. Och jag har varit gift förut också. En gång så gifte jag mig på Norrtäljekåken. Det var så det såg ut liksom. Men vi var gifta ett år, men det höll inte. Men 92 så träffade jag min man som jag är gift med idag. Och vi brukar säga sådär, det var ingen annan som ville ha oss, men vi fann varandra. Han var också missbrukare då? Mm. Han var en sån där värsta, han hade sett på Kumla och han är sjuk till folk. Så honom tydde jag mig till. Det var ju totalt slut. Liksom. Och vi gjorde andra saker. De brukar skratta åt mig när jag säger det, men vi snodde bilar och drack och stack på landet och sådär och var med varandra. Istället för att så att vi försökte någonstans fixa oss. Så vi förlovade oss den 17 maj 92 och gifte oss 10 juli samma år. Mm. Så det gick fort. Det gick fort, ja. Men ni fortsatte med det livet ni fortsatte, hade? Fortsatte, ja. Mm. Gjorde vi. Man visste inget annat. Eller ja, vi försökte men det gick inte. Men hur kom vändpunkten då? Vi fick tag i en andrahandslägenhet som vi bodde i några månader. Och var det någon som ville ge förtroende att bo med den bakgrund ni hade? Nej, men man kan ju prata för sig. Man sa inte sanningen med andra ord. Så det lyckades vi med. Och han gjorde ett rån. Och sen knackade det på dörren några dagar senare. Och då var det polisen. Och det var den 16 oktober 92. Då hämtade de honom. Kent heter han. Och då var du själv igen? Då var jag själv igen, ja. Mm. Och de vände upp och ner på hela allt det där hemma. Och då kände jag så här, nej, jag orkar inte längre. Jag orkar inte leva. Jag orkade inte fixa mat, jag orkade inte äta, jag orkade inte. Jag hade betalt, det fanns ingenting kvar, jag kände bara att jag orkade inte. Jag var ute och letade fimpar, liksom blöta fimpar för att jag skulle ha någonting att röka. Och kände mig totalt slut. Men jag var ju tvungen att leva vidare. För det var ju så. Men han hamnade på Håganstalten. Och där var en präst som heter Janita Löb. Som kom på besök alltså? Mm. Som åkte till anstalten och pratade med grabbarna och sådär. Och de här killarna, de var lite så här taskiga mot henne och kallade henne för tuffa grabbar. Då. Hon ska visa att de är tuffa mot henne. Men Kent, han tyckte att det där är inte okej. Okay. Så han var inte kristen, men han försvarade prästen i varje fall? Ja. Och han tänkte att det där är inte okej. Så han började försvara henne och så där och tyckte att det, så där gör man inte. Så en dag säger hon till honom, Kent, kan jag få be för dig? Och då tänker han att det ska ske i alldagsrummet liksom, där alla är. Och så han säger, tänker att ja, visst, den här stackars prästen måste ju få någon att be för. Men då säger hon så här, kom så kan vi gå in i ett annat rum. Och då blev han ju livrädd och tänkte, men vad har jag gjort? Det törs jag inte. Men han gick efter henne för att han hade ju sagt då att hon skulle få be för honom. Så hon ber för honom. Det här är vad han har berättat. Jag kan inte liksom, men jag kan försöka berätta det han upplevde. Och det var ju det att hon bad så mycket gott för honom. Att jag skulle komma tillbaka. Att han hade också en dotter sen tidigare. Att han skulle bli en bra pappa till dottern. Och att allting lite skulle ordna sig i livet. Och det var ingen som hade önskat så mycket gott till honom. Så han brast ju. Det var ju ingenting som gick sönder i honom.
Sen på morgonen när han vaknar, så istället för att gå ner och träna och så där, och så tittar han sig i spegeln och känner liksom inte igen sig själv på någonstans. Men någonstans så känner att det är någonting som har hänt. Och så vi har ju också en telefon, så vi börjar prata med varandra. Och det börjar hända saker. Jag var ju ute fortfarande och knarka och så. Lite så och lite så, men inte så jättemycket. Men så han säger till mig, Marie, du måste också be. Jag tyckte han var helt crazy liksom. Det stämde inte med hans. Nej. Och det stämde inte med mig heller liksom. Aldrig i livet. Jag ber ingenting. Men han konfirmerade sig där inne. I fängelset? I fängelset, ja. Så jag åkte dit då när han skulle, ja, vad heter det? Ja, väl bli välsignad eller ha konfirmationsakt. Precis. Och han hade en sån där vit, fånig grej tyckte jag då. Jag satt längst bak i kyrkan och jag bara skämdes. Jag tänkte, gud, det här är inte sant. Det var inte den du träffat en kille. Han såg helt annorlunda ut. Ja, men det var alltså, det var pinsamt tyckte jag. Men det händer ju saker, så jag börjar ju träffa henne och prata med den här prästen också. Och hon lägger en hand på mig och hon bara känner hur jag bara stenar. Så hon tar ju bort den här handen, för att jag har varit med om så mycket övergrepp och så mycket. Så att man kan inte bara göra så. Eller nu kan man ju det, men det gick inte då. Det var så. Alltså men hon hade mig i bön. Och så där, så Kent säger till mig så här en dag att Marie, du måste be. Så jag tänker så här, ja, jag måste göra någonting, för så här kan jag inte ha det. Det var ju kaos. Så jag knäpper mina händer. Fort gick det, jag tittade liksom. Det var i lägenheten, jag tittade så ingen skulle vara där. Men jag visste ju att ingen var där, men för säkerhets skull så. Och så knäpper jag mina händer, så säger jag, Jesus, om du finns så hjälp mig. Och du menar det också? Ja, och han gjorde det. Blev det en vändpunkt? Det blev en vändpunkt för mig. Sen hittade jag gick på 12-stegsprogrammet på möten och så. Så jag gick ifrån gatan, jag blev nykter från gatan. Nykter från ingenting. Mm. Så från årsskiftet 92-93 så har inte jag använt någonting. Ingen öl, ingen droger, ingenting. Så den 15 mars 93 får vi åka på behandling tillsammans. Och då hade jag varit nykter ett par månader. Så kan man säga, då börjar ert nya liv tillsammans. Mm. Ja. Och där så när jag kom upp dit så var det tjejhus och killhus. Vi fick inte vara tillsammans. Och där så fort jag kom dit så ser jag en tjej som jag känner. Och jag sa till henne, om du talar om att du känner mig så liksom. För jag var där för att jag hade inga bekymmer eller någonting, utan jag var ju där för stackars Kent. Han hade ju levt så knasigt och så där, så att, och vi var gifta med varandra, så jag måste ju åka dit och vara med honom. Men eftersom hon kände mig så kunde jag ju inte. Ja, det var min förnekelse. Så jag. Men efter en vecka på behandlingen så brakade jag ihop. För jag kunde inte hålla det där. Jag sa att jag hade inga barn. Jag var uppväxt i en jättefin familj. Och till slut så kunde inte mina lungor, de kunde inte vara där längre. Jag kände bara, det här går ju inte. Och sen på natten hade jag en dröm. Att djävulen och Gud slog som mig. Jag hade, det var ett jättestup så här, och jag hade en vagn med en häst, och så hade jag barn i den här vagnen. Jag vet inte om det var mina barn eller om det var mina bröder, eller det var i alla fall barn där. Och jag slog den här hästen upp på den här branten, och jag slog och jag slog och jag slog, och jag åkte längre och längre och längre ner. Så jag kände bara att jag åkte ner i ett svart hål. Men jag kämpade, alltså jag kämpade, till slut så fick jag upp vagnen, så att den stod precis uppe på kanten. Och när jag vaknade på morgon, hela min säng var alldeles, och jag var alldeles svettig. Så jag bara tänker, oj, jag kom upp.
Men jag vet inte vad jag kom upp till, men jag kände bara att det var någonting gott. Att det var någonting, det är där jag ska vara. Sen förändrades mitt liv. Sen började jag prata om mina barn och började prata om mitt liv. Mm-hmm. Du Marie, du var inte i kontakt med dina barn på 17 år. Vad sa dina barn när du kontaktade dem? Ja, de ville inte veta av mig först. Ville de inte. Men den äldsta flickan, hon ville att vi skulle skriva till varandra brev. Och det gjorde vi. Och på så vis. Så idag har du bra kontakt med dina barn? Ja, ja. Oh, ja. Idag är jag en mamma som de älskar sin mamma. Sen har vi 4 barnbarn. Så du har fått tillbaka lite av livet? Oh, ja, mycket. Hur tror du ditt liv hade varit om inte du hade fått möta Jesus? Oj, det hade jag nog inte levt. Så illa var det? Mm. Hade jag inte tagit livet av mig så hade det hänt någonting annat. Funderade du på att ta livet då det verkligen på allvar? Ja, det gjorde jag. Så det var inte bara sånt du liksom gjorde bara för att... Jag gjorde det också. Hur är livet idag då? Idag är livet väldigt fantastiskt. Jag jobbar i Klara med kvinnor som har levt som jag har gjort. Och ute mycket på fängelser och häkten och berättar om Jesus. Men du, Marie, du berättade att du jobbar i Klara idag. Men när ni blev frälsta då, Kent, var det lätt att komma till kyrkan och komma in i den gemenskapen? Nej. Vi bodde ju uppe i Kramfors i 2 år och vi försökte ju komma in i kyrkor och för att vi vill ha en tro. Vi började känna att vi ville ändra livet och sådär. Men det var svårt att komma in i kyrkor och liksom, jag tyckte det var trevligt att vi var där men sen hände inget mer. Det var dem och ni, kan man säga. Ja, man känner sig väldigt annorlunda. Väldigt utanför. Och då tänker man att kyrkan, det ska ju vara kärlek. Det ska vara kärlek. Alltså, så, men det var tur att vi hade varann, kan jag säga. När du kom att hamna på Klara kyrka då? Ja, hur? Eftersom jag inte hade jobbat med något eller gått i skola så hade jag heller inte någon utbildning. Men någonting måste man ju göra. Och då blev det att jag gick 1 års utbildning som kocklärling eller kock. Sådär. Och sen så jobbade jag, fick jag jobb på Sabis, en lunchrestaurang. Och där jobbade jag i 6 år. Men alltså, jag avskyr att laga mat. Det är det värsta jag vet. Men däremot så var jag ute, jag hade alltid en trasa i handen. Och så var jag ute och pratade med människor. Och sen har jag ju så dålig kropp. Det kanske inte syns på mig att jag har levt som jag har gjort. Men min kropp, den vet det. Mm, den har fått mycket stryk. Ja, väldigt ont. Ja, väldigt ont. Så jag orkade inte jobba med det där. Men så jag var sjukskriven ganska mycket. Och då sökte jag mig till Klara. Och gick ut med kaffevagnen och gick ner på plattan. Och där träffade jag. Där pratade jag med tjejer. Så jag sa till Inga att jag måste komma hit och jobba. Du måste anställa mig. Nej, säger hon. Det finns inga pengar. Och det var så. Men en månad senare så jobbar jag i Klara. Och jag har varit där i snart 8 år. Så man säger ju vad Gud är god. Så Gud gör under. Ja. Men jag måste fråga, hur gick det med Kent då? Jo, men det är bra. Han kom ut. Och nu är han ju... Han jobbar som kyrkvaktmästare i Klara han också. Så att... Så man kan säga att de här 2 trasiga människorna har fått ett nytt liv, kan man säga. Mm. Även om du har lite krämpor i kroppen så har ni fått ett nytt liv. Så vi är ute mycket och på våra semester så är vi ute och delar biblar, vi är ute och pratar om Jesus. Vi har svårt att vara still. Så Jesus ligger väldigt varmt om hjärtat. Helene brukar säga det, min äldsta. Vi träffas nästan aldrig nu för tiden. Du är alltid ute. Mm. Du pratade om Klara kyrka. Hur är det Klara kyrka? Berätta lite om verksamheten där.
Ja, men där har man fått vuxit. Där får man vara som man är. Det är en väldigt speciell kyrka. Men ni har ett mycket socialt engagemang. Ni finns på plattan ofta. Ja, alltså vi har ju, det är en diakonalkyrka. Vi har ju plattanvagnen varje dag. Vi har ju morgonbön mellan 8 och 9. Vi har diakoniexpeditionen som är öppen mellan 10 och 11:30. Där de får ringa och får sin smörgås och lite sociala grejer, får lite kläder. Har ni många besök? Ja, det har vi. Vi är en väldigt besökt kyrka. Men du är en sån kyrka som nu vänder sig mot de utslagna. Kommer medelsvensson dit också då? Är det vanligt folk om vi säger så? Ja, det gör det ju. Alltså på en gudstjänst så har ju vi, det är ju mellan 300 och 450 varje gudstjänst. Är det bra i Stockholm det? Det är bra. Det är bra i Stockholm. Ja. Men sen att få dem att gå ut, det är lite svårare. Mm. Du Marie, du har ju varit, kan man säga, djupt ner i skiten. Kan man lugnt säga. Till de föräldrar som blir drabbade att deras barn börjar missbruka. Har du något råd att ge dem? Hur ska de agera? Finns det något att göra? Alltså det är, man ska ju inte blunda för det som händer. Utan jag kan säga, om man anar någonting eller om man ser någonting så ska man ta tag i det på en gång. Och så ska man fråga, vad håller du på med? Så man ska inte blunda för något, för det händer ju, alltså, om föräldrar jobbar väldigt mycket och såna saker, det är bara att fråga rakt av om du håller på med något. Eller. Mm. Du jobbar ju i Klara kyrka nu med kvinnor som har varit i samma situation som du. Ser du något resultat av verksamheten och arbetet? Ja, det gör jag med. Oh, ja. Så det är inte förgäves? Nej, det är det inte. Det är det inte. Men det, alltså, vi kan inte göra så mycket, men vi kan finnas med och vi kan ha mycket samtal med dem. Sen är det ju sociala som måste, och det kan vara lite knepigt. Mm. Får ni några att ta emot Jesus då? Ja. När vi kommer på, när vi är ju en gång i veckan på Färingsöanstalten. Och varje gång när vi kommer så hänger de fram sina kors här liksom för att verkligen visa att. Men det är lätt att prata om Jesus där inne på fängelserna. Men sen är det också att man måste vara med när de kommer ut också. För det är så lätt där inne med alla, när de inte är påtända någonting. Men så gäller det liksom att behålla det när de kommer ut. Du har ju varit med några år. Tycker du att det har blivit värre på senare år? Eller går det åt rätt håll? Blir det bättre? Det är väl detsamma faktiskt. Men det är socialare, så är det mycket svårare. Men drogerna är de samma och det går ner i åldrar också. Ser du många unga som är på plattan? Absolut. Uppe på Malmskillnadsgatan också. Det är unga killar där också. Mm. Vad känner du i hjärtat när du ser de här ungdomarna som har gått snett för? Ja, jag tycker det är fruktansvärt. Jag ser ju bara på mitt äldsta barnbarn. Hon fyller ju 16 här snart. Och jag vet ju själv vad jag gjorde när jag var 16. Men de är ju jättefina, mina barnbarn. De har ju en tro. Mm. En stabil tro och sådär. Men ändå, det är jättesvårt. Jag har ett barnbarn som har skurit sig så här. Och själv svalt och sådana saker. Men då tog jag och Kent henne i handen. Och så sa Kent så här, nu ska vi ge dig det finaste vi har. Och det är våran bön. Och tårarna rann på henne. Och tårarna rann på hennes mamma och på oss. Men hon slutade skar sig. Och, som man ser på. Gud hör bön. Mm. Tack ska du ha, Maria, för att du delat med dig lite av ditt liv. Mm, vi önskar dig lycka till i det arbete du gör. För jag tror att det behövs sådana som dig. Mm. Tack ska du ha. Tack. Mina damer och herrar, vår resa går nu mot sitt slut och vi kommer alldeles strax att gå in för landning. Kapten Karl-Olof Gustafsson, förste pilot Sören Persson och jag. Vi tackar för visat förtroende och hoppas att du har haft en trevlig och angenäm resa tillsammans med oss. Var vänlig sitt kvar med säkerhetsbältet fastspänt tills programmet taxat in och stannat.